Mitt ledarskap utvecklar jag i stort sett varje dag. Kanske räcker att gå genom korridoren. När man ser andra professioner, sin egen profession, hur man bemöter andra människor, hur man ger en trygg och säker vård. Det lär jag mig otroligt mycket av och tänker ibland, det där ska jag också göra. Jag tycker också att det är oerhört viktigt att man fortsätter, även om man inte jobbar kliniskt, att utvecklas inom sin profession, att läsa på, delta i och ta reda på aktuell omvårdnadsforskning och att lyfta det uppåt i organisationen så att vi får omvårdnad utifrån en evidensbasering som faktiskt, vi gör jättemycket forskning. Och att inte tro att bara det kliniska arbetet är viktigt. Våra vårdutvecklare har en otroligt viktig roll på sjukhus. Att hjälpa till att ta fram forskning, att värdera forskning. Och att sen ge verktyg till våra medarbetare som jobbar kliniskt att faktiskt använda forskning i vardagen. Och där har jag också som chef såklart en oerhört viktig roll att ge möjlighet att använda forskning. Att se och följa upp vad blir det för resultat av den här vården och vad ska vi göra framåt? Vad gör vi den närmaste tiden? Men vad gör vi också om 10 år? För att våran profession tillsammans med andra professioner, jag tror att vi kan bli hur starka som helst och göra hur mycket som helst, men vi måste göra det tillsammans. Man ska vara med i Vårdförbundets chef därför att det är sjuksköterskans profession. Jag känner en enorm styrka i att vi är med i samma förbund, jag och mina anställda. Vi kan tillsammans jobba fram så vi får en bra arbetsmiljö. Vi jobbar med samverkansfrågorna tillsammans. Vi kan växa tillsammans. Jag inom omvårdnadsledarskapet och jag kan ge varje enskild medarbetare rätt förutsättningar och möjligheter att faktiskt stärkas i sin yrkesidentitet men också i sin kreativitet. Att faktiskt bidra till att vården blir lite bättre varje dag. Jag läser just nu yrkesmässig omvårdnadshandledning vilket har gett mig otroliga verktyg att få självinsikt. Och att genom självinsikt och att genom att delta på rätt forum, till exempel att jag som verksamhetschef sitter med i ledningsgrupp där vi har olika professioner representerade, är oerhört viktigt. Och att vi vågar lyfta våra frågor som precis lika viktiga som den medicinska och vårdvetenskapen. Vi är många professioner och för patienten så är vi alla lika viktiga och för närstående.